spelat 2 gånger 7 minuter. Kom igen, kör! Kör! Kom längre ut till! Ja! Kom igen, då! Flyga! Passa, passa! Man får henne på bollen! Tack! Så, så! Tack! Tack! Utanför i sedeln. Det här är gula linjen. Det är gula linjen. Kom igen in i linjen, Gunnar. Kom igen. Springa. Vi börjar. Kör. Utanför plan. Enköping, bra jagat. Enköping, boll. Här, här borta. Här borta. Det var inte försök. Backa, backa. Okej, kör igång. Framåt, framåt! Upp i linjen, Melvin. Framåt, framåt! Good side!
Bra spel allihopa! Utanför! Utanför! Kom igen, kom in där blåa. Kom in nu. Okej. Spring och hjälp av varandra. Försök att tackla. Oskar och Albin, lämna inte. Två händer på bollen. Två händer på bollen. Kom igen nu blåa. Tackat. Passa. Ja, spring ut. Spring ut. Stor rak bakom. Kom igen. Passa direkt! Passa!
tajt. Jag såg inte.